Uppgift nummer 4. B tror att x upphöjt till 2 och 2x är samma sak. Visa och förklara varför hon har fel. Och vi kan väl ta en. Och här är 2x. Till exempel vi har, kanske ni kan säga, om jag har x till exempel. Jag sätter på bara där. X upphöjt till 2. Och x är lika med 1 till exempel. Så har vi 1 upphöjt till 2 och sen 2 multiplicerar med 1. Och då vet ni att det här är 1. Det här är 2. Och här, när x är lika med 2, så har vi 2 upphöjt till 2 är lika med 4. Det här är 2 multiplicerar med 2 är lika med 4. Ja, det kan bli att de är lika. Men sen x är lika med 3. Så har vi 3 upphöjt till 2 är 9. Och här är det 2 multiplicerar med 3. Det blir 6. Så ser du, så länge, i matematik så är det, så länge hittar du någonting som säger att nej, de är inte det. Det betyder att de är inte det. Den här, när x är lika med 2, jo, det funkar där. Men de flesta kommer inte att funka. Så, det är det som är meningen varför de är inte lika.